Inom vård, skola och omsorg måste solidarisk fördelning och människors behov få styra. Det handlar om att eleverna ska ha ordentlig uppbackning i skolan av lärare som har tid att ägna tid och kraft till dem. Det handlar om äldre inom äldreboenden och demensboenden som måste ha personal som kan utgöra ett ordentligt stöd i vardagen. Det här kostar pengar. Därför är det inte rimligt att på årsbasis ta ut 4,7 miljarder kronor i vinster från den här sektorn. Pengar som också till viss del hamnar på konton i skumma öriken i banker för att slippa undan att betala skatt i Sverige. När skattebetalarna har avsatt pengar för vård, skola och omsorg, då ska det också gå dit. De här vinstpengarna skulle kunna användas för fria arbetskläder, för att anställa fler lärare i skolan, för att anställa fler människor i äldreomsorgen. Det är dags att inse att behoven och solidariteten måste gå före. Det är viktigare än vinstintresset. Människovärdet är viktigare än marknadsvärdet.